Och sen starten av knappen. Och då är de iväg. Det är fyra Approach Glory som öppnar kvickast. Har ett Brazuca invändigt om sig. Avslutar fältet just nu. Det är fem Chadwick. Det blir fyra Approach Glory som går till ledning. Gör det för ett Brazuca som finns där invändigt. Två Liberation Bay följer som tredje. Som fjärde, där följer tre Hasselnut Ant. Där avslutar även fem Chadwick-fältet. Där har vi dem när de kommer in i svängen. Det är fyra Approach Glory som håller upp ledningen för ett Brazuca. Två Liberation Bay finns som tredje. Nu gick med som fjärde via spåren. Det gör tre Hasselnut Ant. Det är fem Chadwick som avslutar. Inga större positionsförändringar när två Liberation Bay nu rider framåt och provar att utmana fyra Approach Glory. Som närmar sig upploppsrakan, två Liberation Bay uppe som en ny tvåa, lucka skapas lätt Brazuca. Testar utifrån, det gör fem Chadwick, lucka skapas i tre Hasselnut Ant. De är på upploppsrakan alldeles strax med fyra Approach Glory som har hand om ledningen. Två Liberation Bay finns på utsidan. Där bakom testar fem Chadwick, invändigt läge ett Brazuca. Men det är fyra Approach Glory som håller upp ledningen. Två Liberation Bay testar på utsidan. Där invändigt ett Brazuca som provar att komma tillbaka. Fem Chadwick finns med som fjärde. Det är dessa fyra det står mellan. Det är fyra Approach Glory som håller upp ledningen. Längst ut testar fem Chadwick. Men det är två Liberation Bay som provar att koppla greppet. Fem Chadwick mitt i banan. Två Liberation Bay har kopplat greppet. Där kommer fem Chadwick mitt i banan. Fyra Approach Glory testar invändigt. Fem Chadwick dyker den sista biten. Två Liberation Bay mellan nästa. Då är två bred sista biten. Fem Chadwick tar hem det före två och fyra.